Okej, okay, inspelning är igång. Okej, okay, nu kör vi. Åh, denna glamour. Så, säg om. Vad sa du? Vi ska få hjälp. Okej. Silence. Vi ska få hjälp. Du håller på med en bön där nere på gården. Och jag sitter lite ovanför. Och du säger gång på gång, vi ska få hjälp. Vilken tur att vi ska få hjälp. Det här handlar om att leva med och nära ortorexi. Först blev det en bok och nu blir det en podd. Det blir en podd för dig som är nyfiken och vill förstå mer. Och för dig som kämpar och söker igenkänning. Och framförallt för att lyfta och avdramatisera psykisk ohälsa i vardagen. En podd för alla, oavsett om man är sjuk, frisk eller mitt emellan. Du lyssnar på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnan. Nu spelar jag in båda. Tror jag. Okej. Det ska vi göra någon gång, en podd där man bara hör den ena och sen den andra. Sen den andra efteråt. Och så får man själv som ett sudoku försöka sätta ihop. Vad kan det vara de pratade om? Vem höll med om vad? Var det den frågan det sa nej på eller ja på? Är det så ofta att vi säger så här, ja. Hela nej. Tiden. Ja. Vi kanske ska börja med det. Snabbfrågor. Ja. Tycker du om ost? Ja. Ja. Jag vet inte, var det en jättedålig fråga. Framförallt eftersom du svarade på den själv. Jag tror inte men jag lekte att jag var två personer. Ja, okej. Okay. Jag lekte att jag var jag och du ihop. Är du lite schizofren? Ja. Exakt så. Oj, oj. Dagens första poddavsnitt, höll jag på att säga. Dagens poddavsnitt. Ska ja. Dagen idag. Dagen idag, hur är läget idag? Jo, men det är bra. Det känns som att vi idag håller på med väldigt mycket logistik. Det är väldigt mycket planering och ganska trötta hjärnor. Men jag tror att vi är lite på banan nu. Ja, och om så. Ni hör något som stimmar i bakgrunden så är det mina barn som har fått lite olika saker att roa sig med. Eftersom att logistiken inte helt gick ihop. Ofrivillig du och kör idag. Exakt, de verkar aspeppade där ute. Absolut. Ska vi dra igång störet på en gång? Ja, det gör vi. Ska jag börja? Ja. Ja. Jag har... Det här är ett återkommande stör, fast det är ganska komiskt. Mm. Ni vet att man ska... Om man går i klädaffärer och så ser man så här... Man ska verkligen inte köpa det om man typ fördriver tiden. Mm. Då hittade i alla fall jag alltid jättemycket som jag skulle vilja ha. Mm. Och bara det där och den och den och den. Och så köper jag inget av det. Eller så köper jag någonting och känner så här, ajajaj, jag hade egentligen inte pengar. Mm. Och det var inte så nödvändigt, men den var fin. Och sen så här om dagen så hade jag fått en liten så här pengaklump. Pengapung. En liten pengapung på mitt konto i present. Och då blir det så att det här är en presentpeng. Nu ska jag köpa kläder för min presentpeng. Mm. Och då ska det bli lite extra smarta kläder, tänker jag. Och så ska jag tänka också så att det ska komplettera det jag redan har. Tänker att det är något som du också ska kunna berätta? Så här, jag köpte det här för de här nästan, pengarna. Mm. Nästan lite så. Att det ska vara något lite så här extra. Och det ska också vara något jag kommer använda. Fast jag vill också ha någonting som jag kan använda när jag inte jobbar. Och så går jag bara omkring och så allting jag tittar på som känns så där skönt och fint, då är det inte så här tillräckligt bra för det här ändamålet. Nej. Så det slutar med att jag köper ett par svarta byxor till. Och det jag har här, svarta byxor, fyra par, i visserligen olika modell, men jag har bara svarta byxor. Jag tänkte säga i olika storlek, för det brukar jag ha. Ja, det är olika tajt, olika häng, olika bekvämt. Mm. Så att nu har jag fortfarande mycket byxor och inga överdelar. Alltså min man skrattar alltid när jag kommer hem när jag har handlat, för att jag alltid handlar samma saker. Ja. Han bara, nu har han en likadan till. Och jag tänkte, fast jag har faktiskt handlat en modell som jag inte brukar ha. Så jag kände mig lite modig. Men fortfarande så är det så himla jobbigt att gå runt i bara byxor och inget upp till. Kalanka tvärtom. Ja, eller så vet jag inte om det är så att jag vill också säga, nu har jag en särskild peng och så ska jag få ut så mycket som möjligt av den. Du får göra som jag. Jag tog ju med min
fina sjuåring. Mm. Och han fick välja kläder åt mig i klädaffären. För han tycker också att jag ofta har åsikter om vad han ska på sig. Så då fick han välja vad jag skulle köpa. Och jag hade bestämt att nu får jag lyssna på honom då. Ja. Och köpa det som han säger att jag ska köpa. Det var jätteroligt. Blev det liksom bra? Det blev helt annat än vad jag hade köpt. Och faktiskt ganska roliga kläder. Jag kommer nog använda dem. Vad härligt. Och han ville alltid så här, eller du vet, när jag hade provat att det skulle vara mycket glitter, mycket så här saker på, pärlor och flätor och sånt där. Och fluff. Mm. Och sen fick han provkrama efteråt och se om de var kramsköna. Vad härligt. Så jag tänkte att det var ett titta på saker med ny blick. Annars är det så här, är det där bra för min silhuett? Typ så kan jag tänka annars. Och jag har blivit så också att, funkar det här med allt jag har? Kommer det krympa i tvätten? måste det tvättas för hand? Går bort? Det är så här tantvarning på den. Jesus. Ta med barnen på shoppingrundan. Ja, bra. Då får man vända upp och ner på världen. Ja, det är nyttigt. Jag har ett helt annat stör. Mm. Jag har ju varit sjuk nu i 2 veckor. Eller fast jag vet, inte sjuk, utan jag har haft ont i halsen och varit lite hostig och känt att träna är ingen bra idé. Just nu. Jag har gjort några tappra försök och insett när jag var på gymmet att det här funkar inte. Nej. Och nu är jag inte det längre, utan nu tänkte jag att nu ska jag gå tillbaka till gymmet. Men då är tröskeln så hög, för nu är det som att jag inte är en tränande person längre. Nej. Nu är det som att jag inte vet vart gymmet ligger och jag har inga träningskläder och jag är så svag och jag vet inte någonting och jag har aldrig varit där och alla kommer undra om jag har varit, vart jag har varit och att jag är lat och trög. Och, du vet. Ja. Som att man tappar hela träningssjälvförtroendet av att jag har varit förkyld. Det är väldigt spännande det här. Visst är det. Mycket onödigt också. Ja. Istället för bara så här, jag har varit sjuk, nu är jag inte sjuk, nu går jag tillbaka och tränar. Klapp på axeln var bra av mig som inte tränade när jag var sjuk, för det är ganska onödigt. Ja, det ger ganska dåliga resultat. Ja. Men är det inte också det här, tänker jag, när man, om man har något sånt där skrutt i kroppen, man är inte så här supersjuk, men man är kanske inte helt pigg, men man tänker att nej, men nu är jag bättre. Mm. Och så går man och provar träna vad man än tränar med, och så går det så här dåligt, och man är trött, och det är verkligen inget roligt, och man får sluta. Då är ju inte peppen nästa gång optimal. För det var så himla tråkigt sist. Och igår så hade jag sån... Det var sån startsträck att ta sig iväg. Och Dan, min kära man, sa, men skit i det då. Och jag bara, nej, men jag måste över tröskeln. Jag måste bara ta mig dit, ta på mig träningskläder. Göra en övning bara så jag får tillbaka lite självförtroende. Ja. Det funkar väl så där. Vi är fortfarande ganska svag. Så jag tänker att nästa vecka, då ska jag ska tänka så här... Jag ska återställa hjärnan, du vet. Man trycker på en så här reset-knapp. Ja. Som att de här veckorna aldrig har varit. Dagens avsnitt då? Ja. Vad är det? Alla dessa dagar. Precis. Heter dagens avsnitt. Kan inte du berätta vad det handlar om? Ja, eller vad det ska handla om i alla fall. Det är än så länge bara i mitt sinne i framtiden. Ja, precis. Nej. Alla dessa dagar. Vi tänker att det ska handla lite om lite diettänk. Eller att man, oavsett om man är sjuk eller frisk, så får vi ju ganska mycket så här information utifrån om olika sätt att äta på, som heter olika saker. Så här. Ja, du är vad du äter, men du är också hur du äter, och vilka dagar, och vilka tider. Och det finns olika namn, olika regelverk liksom, för det här. Olika hashtags. Olika hashtags. Och vad händer liksom när man börjar dela in så här sin vecka i vilodag, träningsdag, fuskardag? Alltså när man får äta ohämmat. Mm. Vad gör det med de som kör stenhårt på det? Och är det så bra för de som är sårbara? Mm. Och vi ska ta lite hjälp av Antonia Pesewski. Som är fitnessatlet som jag pratat med förut. Ja, vi hade väldigt mycket att prata med henne om. Så vi kände att vi behövde ett till avsnitt. Ja, och hon pratade ju, kom in lite grann förra gången på det här med faran med att gå all in på såna här fuskardagar. Mm. Vad det gör liksom med balans och ångest och för kroppen. Mm. Och det var lite, vi lite nyfikna på. Och också hur är det om man har levt ätstört eller med tydliga regler kring kost och väljer att gå in i fitnessvärlden. Precis. Vad händer då? Men vi är ju inte i fitnessvärlden. Vi är mer i den här vanliga världen. Ja, men vad tänker du kring såna här diettrender liksom? Att det känns som att i princip alla har något tänk kring hur de äter och vilken grupp de tillhör. Ja. Om man tillhör LCHF eller clean eating eller att man så här gör ett statement av att jag äter vanlig husmanskost så här som på mormors tid. Bara äter. Ja, eller så här vet med äkta råvaror, det ska vara så här vanlig grädde, vanligt smör, vanlig mat. Precis. Ja, och det är väl, nu finns det ju så jättemycket människor som inte tänker alls så
på vad de äter. Men där det lyfts i diskussion. Mm. Och de som liksom pratar mycket om sin mat. Då är det ofta de som har en väldigt uttänkt tanke och ett system runt. För det är de som är intresserade av att prata om det. Precis, de andra sitter stilla och de andra tittar upp i taket och tänker. De är helt ointresserade av det här ämnet. Det är mer så här, hur ska jag hinna handla och laga mat? Liksom. Exakt. Det här vardagsproblematiken. Mm. Men jag tänker den här, det finns ju som någon sorts, i det här dietträsket som man liksom träffas av så här på löpsedlar och på andra ställen, så handlar det ju ofta om så att man ska försöka så här, ta sig runt systemet. Mm. Att så här, få äta så mycket som möjligt och ändå gå ner i vikt. Eller att äta så mycket som möjligt av det här som man faktiskt tycker är jättegott och ändå gå ner i vikt. Eller tokbanta 5 dagar i veckan och vräka i sig 2. Mm. Att man liksom, det är ju sällan dieterna är så här, här är lite tråkig vardagsbalans för långsamma resultat. Det är ju inte det man ser. Och ändå tror jag att de flesta vet att det är nog kanske vettigare än alla dieter. Ja, men är det kanske det som gör också att om de som har en tendens att testa dieter testar många? Mm. Ja, det tror jag. Sen förstår jag ju om det är så att man till exempel tycker väldigt mycket om socker. Alltså så att kroppen verkligen går igång på det och fastnar i det. Att det kanske är jättebra att hitta en kost som balanserar det här. Mm. Givetvis finns det olika liksom, sätt att äta som passar olika personer. Mm. Det är inte det. Men med det här quick fix-tänket, att kunna unna sig allt och samtidigt späka sig. Ja, det känns ju som att det kanske är lite det som de här träningsprodukterna signalerar också. Mm. Jag tänker chokladpudding finns ju i så mycket, alltså i så många träningsmärkta produkter som jag brukar kalla det. Det vill säga proteingrejer. Ja. Som ändå ska smaka godis. Ja, det ska vara godis, glass, pannkakor, men det ska inte. Det förbjudna ska göras godkänt. Ja, eller till och med väldigt hypat. Ja, för att det är också det man kanske saknar om man ska dra ner. Men jag tänker också det här att, det vet ju alla som har provat, men om man bestämmer sig så att det här får jag inte äta, det här är förbjudet, det här, nu har jag regler som säger att det här är inte okej, då är det ju det man mest tänker på. Mm. Det är väl aldrig så mycket man går och tittar på den där lösgodishyllan, så när man har bestämt sig för att det inte är godkänt. Mm. Jag är inte så mycket för de här ätadagarna, men jag kan tänka mig att om man har en dag i veckan när man liksom får äta vad man vill, att då går nog hela veckan åt till att så här tänka på så här, vad ska jag äta på lördag när jag får äta vad jag vill. Ja. Och börjar liksom, att hela veckan går åt något slags planerande av hetsätning. Ja, det blir en del i fixeringen. Jag känner igen det där jättemycket för mig själv. Inte att jag kallade någonting så här ätardagar. Nej. Men mer så här att vardagarna såg ut på ett sätt. Mm. Och då blev det mindre att äta av naturliga skäl till att börja med. För att det var så livet såg ut. Och sen så på helgen så kunde man liksom lyxa till det. Och det var något man såg fram emot. Och det var också en helhet med så här umgänge och god mat och lite extra guldkant. Mm. Och sen liksom ju hårdare jag drog det där så blev det ju liksom mindre och mindre mat i veckorna. För att till helgen, då ska jag få. Och ju hårdare man drar det där, om man äter mindre och mindre i veckan, då kommer man bli väldigt hungrig. Mm. Och så tänker man bara på att amen, på fredag. Mm. Och när man då ska äta på den där fredagen, då är ju inte kroppen direkt van att äta mer eller att äta något helt annat. Vilket ju gör att man känner i kroppen att det här, oj vad konstigt det blev. Fast den egentligen kanske är naturligt. Och så triggar det liksom ångest i hjärnan. Så det blir väldigt så här fram och tillbaka. Och då är ju risken att man kanske efter ett tag skär ner på det också. Om det inte blir en överätning och hets så kanske man bara plockar bort det. Och då har man kvar för lite mat alla dagar. Jag tänker, om man tänker i ett ännu kortare perspektiv så tror jag väldigt många kan känna igen sig i det här att man på morgonen bestämmer sig för att det här är den nyttiga dagen. Ja. Och så äter man väldigt lite frukost, väldigt lite lunch. Och sen på kvällen när man kommer hem så ska man äta någonting och sen så bara brakar det loss med att man tömmer kylskåpet. För att man gick ut för hårt. Precis. Och det är egentligen kanske lite likadant som en ätadagssystem, fast det är ett längre perspektiv heter det. Ja, och det blir ju så, man pratar om liksom karaktär och för många som kanske behöver, om man behöver gå ner i vikt eller man har något särskilt liksom mål, så kan det säkert vara ett sätt att veta, ja men jag får äta det här ibland, jag kan inte äta pizza varje dag, men jag får ibland och då känns det helt okej att inte äta det varje dag. För om jag bestämmer att jag aldrig får, då blir det en grej. Mm.
Så att det kan ju vara både bra och dåligt. Men det vi pratar om kanske mer nu, det är när det blir sådär extremt. Mm. Inte handlar om att vissa saker är lagom att unna sig någon gång ibland, utan när det blir liksom jättestyrt vad som är godkänt och inte. Mm. Och att det liksom är någon sorts ångest som spelar in i reglerna. Men det är ju märkligt tycker jag att jag tror ändå de flesta vet ungefär vad man ska äta som är vettigt för att hålla sig hälsosam. Ja. Alltså om man tänker, det lär man sig i skolan liksom. Ja. När man går på högstadiet typ, lär man sig väl det. Mm. Och att det ändå ska vara så svårt. Ja men alltså egentligen är det ju inte så svårt kanske att äta rimligt. Nej. Men om man, hur ska man säga, om man vill hitta ett sätt att ta sig runt det här lite tråkiga. Mm. Då är det ju lätt hänt att man vill ha liksom extra snabba resultat, att man vill äta extra gott ibland utan att få någon reaktion. Nu säger inte jag att god mat är onyttig mat, men ofta så handlar det om att man kanske äter jätterent och lågkalorikost, liksom, de som kör det här hårt. Och sen så liksom lyxar man loss med mer kanske snabbmat eller liksom socker och sådär. Så det blir ju inte så att man äter bara mer i mängd, utan man äter också andra livsmedel. Mm. Och det blir som ett fusk, för att regeln är att det här är inte okej. Okay. Och det spelar ju också på det här svartvittänkandet om mat. Ja. Att det finns vissa saker som tillhör fuskdagar och andra saker som tillhör en nyttig diet, eller ett cleant ätande. Precis, och att det liksom är någonting som man ska ursäkta sig för nästan. Mm. Med att sätta ett namn på det. Ja. Jag känner själv att jag kanske lite är en person som gillar att försöka fuska. Eller försöka hitta genvägarna genom systemet. Mm. Hitta ett kryphål som ingen annan har hittat. Mm. Men det funkar ju inte så bra. Det konstaterar jag varje gång. Kroppen är alltid att göra smartare. Det är bättre att göra det ordentligt från början. Det är min eviga läxa till mig själv. Ja, men det är ju lite så också, tänker jag. Om man har levt i en ätstörning eller kanske på en strikt diet eller som man kanske har bantat eller vad folk nu vill kalla det. Och liksom ätit, legat på ett underskott ett tag. När man sen börjar äta igen, även om man kallar det jojo-bantning eller något annat. För kroppen har ju liksom legat på svältläge. Den kommer ju vilja äta allt den ser. Mm. För att kompensera. Mm. För att det är så liksom, den är funtad. Att den vill liksom ha energi så att man klarar sig. Och tänker så här, oj, jag kanske kommer hamna i det här svältläget igen. Mm. Nu måste jag äta så jag har en buffert. Mm. Och det är ju ganska jobbigt för dem som har kanske kontrollerat maten hårt. Att sen kanske inte kunna kontrollera på samma sätt. Mm. Jag tänker någon som har levt under de här dieterna och strikt mathållning och växlat med ätadagar och sådär. Det är ju Antonia Pacevski. Ja. Så att jag tänker att vi kanske ska ta och ringa upp henne på en gång och prata med henne om ätadagar, de här dietkoncepten och vad det gör med kroppen och hjärnan. Precis. I ett hopp in i fitnessvärlden. Yeah. Ja, precis. Vi hoppar dit och ringer Antonia. Du Antonia, vi har ju haft med dig förut och vi fick inte riktigt nog. Vi ville gärna prata lite mer med dig. Ja, men det är jättetrevligt. Vi kände när vi avslutade sist att vi hade så många frågor kvar liksom i huvudet som vi inte fick plats. Och jag kände väl det också själv, att mitt huvud fortsatte ju mala efter vi hade lagt på. Ja. Så är det så mycket man vill ha sagt, men man får ju begränsa sig lite. Ja, men det är ju lite så. Mm. Ja, och idag pratar vi ju lite grann om något som vi började nysta i lite i den förra intervjun, nämligen det här med när man liksom delar in sitt liv i olika dagar som har så olika system och olika regler. Mm. Lite sånt pratar vi om idag, liksom det här diet och dietfusk och annat. Men nu håller du ju på liksom med fitness på olika sätt. Har du ätit efter någon diet med regler innan du började med det? Ja, det har jag ju faktiskt gjort. Alltså jag började ju väldigt tidigt att experimentera, om man ska säga så. Med alla typer av dieter och grejer. Alltså, jag tror redan när jag var 15-16 så började det här med... Ja, men man var inte riktigt nöjd, man ville...
liksom kanske tappa något kilo hit och dit. Och det var liksom väldigt stort fokus om det är kanske den åldern på sig själv och utseende och allt det här. Så att jag har ju till och från rivit av de flesta typer av dieter egentligen. Mm. Ni vet att man ser quick fix och hit och dit och tappa så här mycket på. Allt det har jag ju liksom testat utan goda resultat, kan jag ju tillägga. Mm. Men sen där en period emellan då, den tiden och när jag kom in i fitness, där hittade jag ju min egen distans och balans i det hela. Mm. Och det var ju såklart också ett visst tänk med den kosten, men den var inte alls lika inrutad så att säga på någon viss typ av diet, utan den var mer hälsosam. Alltså att jag tänkte mer på kanske, alltså jag åt allt, men ja, lite det här med distans och balans. Jag valde mina dagar. Men vilken funktion har du tänkt, eller om du tänker tillbaka nu, varför har det varit viktigt för dig att ha liksom någon sorts så här regelverk kring kosten? Ja, när jag började med det, då var det ju som sagt att jag ville förändra min fysik utseendemässigt. Jag ville tappa i vikt. Mm. Och ja, det var ju då jag hoppade på alla de här halvdana dieterna som rent ut sagt är skit i längden. Mm. Som man ser på de här framsidorna och liknande och alla möjliga. Jag vet inte, det finns ju hur mycket som helst. Men sen så efter något år där så gick det över till att bli... Alltså jag skaffade mig mer och mer kunskap, för jag insåg ju det här är ju inte hållbar livsstil. Det här, jag kommer ju ingenstans. Mm. Då började jag att läsa på mer. Jag skaffade mig egen kunskap och började lägga upp kosten efter prestation mer. Mm. Jag såg kosten som ett redskap i att utvecklas i min träning, för jag har alltid varit väldigt aktiv. Så då blev det mer den typen av fokus. Och sen när träningen började gå bra och allt det här, det var då jag ville ha ytterligare mål. Och det var ju då jag halkade in på fitness, så att säga. Men när du höll på med just de här, med de dieterna, innan du liksom kanske hade hittat något mer fokus på hälsa och så, vad blev resultaten då? Om man tänker dels för kroppen men också i huvudet. Du menar de här quick fix? Ja, precis. Ja. Alltså, för stunden så tycker man ju oftast... men till exempel, jag var ett tag väldigt mycket på det här LCHF. Liksom under tiden jag höll på med det så var jag ju helt lyrisk och tyckte att det funkade skitbra. Men när jag tittar tillbaka, så, alltså när jag ser bilder och liksom, jag ser kroppen, den ser ju inte välmående ut. Och sen prestationsmässigt, där är det lite, alltså, jag presterar ju inte lika bra som jag gör med riktigt, liksom att äta ordentligt och bra och få i mig allt jag ska. Sen ser jag ju väldigt driven som människa, så jag lyckas ju pressa mig själv väldigt långt ändå i träningen. Även om jag skulle dra ner på kolhydrat eller någonting. Men jag ser ju nu efterhand att det var ju absolut inte optimalt. Jag mår ju så mycket bättre när jag till vardags har hittat en mer kost som liksom täcker det man ska ha i sig, som inte är ett underskott. Så att man verkligen känner att man mår bra. Och då blir det ju roligare också att leva och träna, och allting blir ju mycket bättre. Ja. Sen kan man ju se det också på sådana saker som huden, håret, naglar. Så att det är många sådana aspekter. Ja. Sen ibland är det svårt att märka det när du är mitt uppe i det själv. Men andra människor omkring det märker du oftast. Och när du kollar tillbaka sen så tänker man ju lite, men gud, varför märkte jag inte av alla de här signalerna? Utslag, stressutslag och sådär. Ja, men när du började liksom med alltså fitness, som man säger så tydligt, vad innebar det för relationen till liksom mat och regler? Blev det annorlunda? Där är det också väldigt mycket att man äter för att prestera. Mm. Och sen så måste man skilja lite på om jag är mig som atlet inför en satsning. Mm.
Då blir ju kosten under en period. Om vi nu säger, jag ska ju tävla om 9 veckor tror jag det är idag. Ja. Och då blir det ju att jag lägger upp min kost så att det blir så optimalt som möjligt för mitt slutmål så att säga. Ja. Så att jag ska må så bra som möjligt på min diet nu. Jag ska prestera så bra som möjligt. Jag ska återhämta mig så bra som möjligt och så vidare. Mm. Så att då är det ju väldigt stort fokus på kosten som ren bränsle så att säga. Alltså ja. Optimal bränsle för kroppen. Mm. Men sen när jag går ur den här fasen, alltså tävlingsfas, och jag är tillbaka till att bara vara mig och tränande människa och allt vad det innebär, då är det klart att jag fortfarande äter med fokus att prestera. Det kommer jag ju alltid göra. Men att jag är ju mycket mer avslappnad. Skulle någon till exempel bjuda på en fika på en tisdag eller liksom någon, alltså, det är ju klart att jag det är inte liksom, nej men jag kan inte äta den kakan för att jag måste ha i mig 30 gram kolhydrater och liksom, utan så är det ju inte. Nej. Utan för mig så blir det ju liksom på en diet så blir det väldigt mycket fokus. För att det är ett projekt och jag vill att det ska bli så bra som möjligt. Men annars till vardag som elitidrottare så blir det lite mer avslappnat. Men ändå i grunden så äter vi just för att prestera på sikt. Ja, när vi hade pratat med dig sist så funderade vi vidare lite grann på det här med ätardagar, liksom fuskdagar. Och vi pratade lite med Jill Holmström om det sen efteråt också. Vad tänker du om ätardagar eller fuskdagar eller vad man vill kalla det? Ja. Jag tror att alltså, det är ju så svårt. Alltså, generellt med kost så tror jag att det är väldigt komplext. Jag tror inte att det finns något som är nödvändigtvis jätterätt och jättefel. Förutsatt att det inte är någonting som påverkar negativt. Alltså, om någon skulle säga om jag får 1000 kalorier så hade jag sagt att det var jättefel. För att det är ingen människa som bör göra det exempelvis. Men när det kommer till exempel då ätardagar och jag stöter på det jättemycket i min bransch att folk har olika sätt att hantera sina dieter på. Och jag personligen förespråkar inte det. För att jag... så jobbar vi med och jag tycker att det passar mig mycket bättre. Och att det inte är bestämda dagar utan man tar ut de där dagarna när man känner att det behövs. Och det har faktiskt funkat väldigt bra för mig. För då slipper man det här mentala. Det många jag tror har problem när det blir sådana där hetsdagar. Det triggar ju en ätstörningsdiarré säger jag faktiskt. Ja. Men om man tänker då, det är ju ändå ganska utbrett. Om man tänker på så hashtags och hur folk generellt som jobbar mycket med sin kropp och träning. Och kanske andra också. Mm. Hur man pratar liksom om hur man äter, så är det ju mycket fokus där på att man har träningsdagar, man har vilodagar, man har liksom fuskardagar, cheat days. Vad signalerar det liksom till folk, tänker jag? Ja, alltså jag tycker det är synd att man ska behöva lägga ut. Jag tycker nästan det blir ett sätt att alltså man laddar ju det väldigt mycket liksom att man, varför kan man inte bara lägga upp en bild på en burgare och godis och bara vi har lite kvällsmys eller vi har alltså, varför måste man sätta en stämpel på det cheat meal alltså, jag diskuterade faktiskt senast igår med en väninna som också är i branschen och vi sa det här, vi ser ju ibland folk som lägger upp ändå fräscha rätter, men det är en cheat meal på deras diet. Så att jag kan bli lite bestörd faktiskt, för att jag vet att det triggar de som kanske har problem med kosten, där kosten är ett laddat ämne. Ja, jag tänker lite grann det här att blir det någon sorts signal att äta och att unna sig, det är liksom fusk överhuvudtaget. Ja, jag tycker det blir lite negativt. Alltså, det blir nästan så att man är lite syndig om man äter en Marabou-choklad. Alltså, och det är väl inget fel med att äta Marabou-choklad om man är sugen på ett Marabou-choklad. Men att det blir nästan lite som att man måste ursäkta att man gör det ibland, upplever jag vissa. Att men det är faktiskt okej för att det är ett cheat meal som jag har en gång i veckan.
Istället för att bara slänga upp en bild på Marabou och skriva fy fan att jag är choklad. Alltså, och det är också de kontorna som folk hyllar också. De som är lite mer avslappnade egentligen. Och samtidigt så kan man inte släppa de andra kontorna som driver den här trenden på något sätt. Och det är ju ganska mycket, tänker jag, eller, alltså, det är lite den här fitnesskulturen såklart. Men det känns ju som att det här, hur man pratar liksom håller på att läcker över lite i det här mer allmänna snacket. Ja, precis. Märker du det? Ja, det gör jag ju absolut. Jag menar, jag vistas ju väldigt mycket i fitnesskretsar och har mig. Och det roliga är ju också att jag ser ju hur de flesta är utanför Instagram. Alltså de flesta har ju inga problem med att, vad ska man säga, det som speglas på Instagram är ju inte hela sanningen heller. Ofta, det är ju väldigt många människor inom fitnessbranschen som efter några år inser liksom att det går inte att hålla sig till en sån livsstil 24/7. Och oftast är ju de här människorna väldigt antingen eller. Antingen så håller man att man till exempel dieta eller är så här på har sina, vad säger man, lite cleanare dagar. Och sen helt plötsligt kommer en dag när de liksom, då kan de äta liksom, lite lösgodis och lite det och lite det. Alltså det är egentligen inga konstigheter. Sen är det inte allt som kanske postas. Och när man kanske väl postar någonting, då kanske det är under en sån här hashtag, vilket blir väldigt fel. Men jag vet ju också väldigt många som, det är som att det blir, vad ska man säga, bara för att man lever en väldigt extrem livsstil när man dietar och tävlar, så blir det att man uppskattar mat väldigt mycket också. Att man tycker om att äta, man tycker om att liksom njuta av livet genom mat. Så att jag ser ju å ena sidan och andra sidan typ två poler av det hela. Även om jag förstår att många som kollar på fitness ur ett Instagram-perspektiv bara ser det här extremt hälsosamma. Men jag vet att många som har varit eller som är verksamma i branschen på lite längre sikt förstår att det funkar inte så. Utan man måste hitta någon typ av balans här till allt. Men om det skulle vara jag för några år sedan, till exempel, när mat var väldigt laddat för mig, då hade jag antagligen haft väldigt mycket ångest kopplat till den här dagen. Dels innan, liksom, åh gud, vad ska man äta? Och jag måste hinna med allt. Och det var väldigt stress. Sen när man äter, det är ju många som upplever att de blir nästan darriga, liksom, eftersom att det blir så laddat. Så när de väl ska äta så är det liksom, de blir extas. Det är en sån adrenalinpåslag, vilket är rätt sjukt. Och sen efter så är det lätt att man känner den här ångesten. Och det kanske inte alltid har eller kopplat till, alltså, fysiken. Att åh gud, jag känner mig tjock. Ibland kan det bara vara en sån sak som att du har tillåtit dig själv att vara ur rutin en hel dag. Vilket kan skapa ångest för människor som är väldigt rutinlagd, så att säga. Hängde ni med där? Ja, absolut. Ja, men skulle det är väldigt olika på hur man reagerar på de där dagarna. Men skulle du säga att det går liksom att, hur ska man säga, lägga upp sin vecka på det sättet med ätardagar, fuskardagar? Och samtidigt liksom leva balanserat och hälsosamt? Det går om man har, alltså jag tror att det mesta går om man har en avslappnad syn till mat och till sig själv och, alltså, kroppen, så att säga. Är man nöjd med sig själv och liksom inte egentligen känner någon så här kroppslig ångest eller ångest kopplat till mat, utan bara vill vara hälsosam, men man gillar också att, ja, men njuta av god mat och så. Men man vill inte göra det kanske varje dag, för att man kanske inte vill trigga sitt sockersug eller vad det nu än är. Då tror jag absolut, alltså, om man kan liksom ha, vi säger fredag, lördag, söndag, vet jag många att de kanske äter clean mat, så att säga, måndag till torsdag eller fredag. Sen så äter de och undrar sig vad de vill på helgen. Ibland blir det väldigt mycket, ibland är de bara sugna på, ja, en pizza eller någonting. Ibland kör de all in.
Men de har ingen ångest kopplat till det. Det är liksom inget, det är inte laddat, utan ja, det var det. Det var den helgen. Och sen så på måndag så ser de fram emot och igen och liksom börjar med sin struktur och liksom äta för att prestera oftast på gymmet och så. Då tycker jag, då ser jag liksom ingen problematik i det om det är en livsstil som funkar för en själv. Men blir det väldigt laddat och man planerar in i detalj allt man ska hinna med att äta och det är liksom, man har ångest efter, man har lite ångest innan, man känner stress, då ska man ju absolut inte äta på det sättet. Men kan det vara tvärsom också, tänker jag, att man kanske har en så här avspänd relation till mat och kropp och så börjar man införa såna här regler? Kan det liksom medföra att man mår riktigt dåligt? Det tror jag också. Och det är därför det är så jäkla komplext det här ämnet. Mm. För att varenda människa man hjälper måste man se till... Alltså det handlar inte bara om, okej, vad är ditt mål? Och hur kan vi lägga upp din kost så att det blir liksom optimalt? Och jaha, okej, du vill njuta lite också. Alltså det funkar inte riktigt så. Utan man måste nästan gå ännu längre tillbaka på liksom beteendemässiga saker. Och mentala aspekter. Och var står den här människan idag i sitt liv? Hur förhåller den sig till mat, till sig själv? Hur är självkänslan? Har den haft tidigare ätstörningar? Vad är det för personlighetstyp? Men tänker du, om jag bara tänker till mig själv så här, att man har en bakgrund liksom med att man har krånglat med maten och man har levt med regler. Tänker du att du någonsin kommer kunna leva utan någon sorts regler runt mat? Jag tror inte det, om jag ska vara helt ärlig. Idag så kan jag ju säga att jag mår ju bättre än någonsin kopplat till mat. Mm. Och liksom mig själv och utseende och allt det här. Jag har liksom inga problem med mig själv som jag har haft tidigare. Och jag har ju jobbat väldigt mycket på min självkänsla om då i åren. Sen jag var liksom tonåring blir det nästan. Nej, men när jag var i den åldern och verkligen hade problem med kost och allt. Mm. Och jag har faktiskt märkt att för mig som är den här allt eller inget människan, så behöver jag någon typ av grund på dagarna. Mm. För att jag ska hålla mig så här som jag mår idag. Att jag faktiskt mår bra och inte litar liksom med massa negativa känslor i maten. Så att det är så jag har valt att hantera det helt enkelt. Lite mer konsekvens, tänk att har jag det här som grund så vet jag att då kommer jag inte... Men det kan vara en sån sak att vet jag att jag ska få i mig den här mängden mat, då vet jag att jag inte går under då, eller går på ett underskott till exempel. Om det nu är en trigger hos mig att jag är duktig på att köra på, jag är duktig på att träna, jag är duktig på att äta hälsosamt, ja, men då kanske jag måste ha en plan som ser till så att men jag får i mig det jag ska, minst och gärna mer. Och det har kanske ingenting att göra med att man är ätstörd, utan det är bara att det är lätt att köra på när man är i ett spår. Det är på båda håll. Det är både för att jag inte ska skena iväg och kanske hetsäta som man har gjort när man var yngre. Men också för att det inte ska bli på andra hållet, att man blir för mycket fitness. Men om det är så att man vill kontakta dig och eller läsa mer om vad du gör, vart hittar man dig då? Mm. Man kan ju hitta mig, alltså enklast är egentligen på Instagram skulle jag vilja säga. Så där kan man ju klicka på den här mailgrejen så kan man maila mig direkt. Just det. Och även skriva till mig där. Sen så kan man även skriva till mig på Facebook om man vill. På det här personliga meddelandet. Om man har någon fråga eller vad som helst. Men som sagt, Instagram är ju enklast. För då kommer man direkt till min mail om man klickar på mail där. Så att, skulle det vara någon som har frågor eller funderingar eller letar efter någon som kanske... Jag kan ju alltid komma med mina tips så att säga. Några vet jag ju i Sverige som jag skulle liksom rekommendera och hjälpa till med kost och träning och så.
Då lägger vi en länk till dig så att man ser vad man hittar dig någonstans. Så kan man klicka sig vidare till dig. Ja, nej, men jättesnällt. Absolut. Vad roligt att prata med dig igen, Antonija. Vi återkommer snart. Tack snälla. Ja, men tack själv. Superkul. Tack. Ha det gott. Ja, detsamma. Hej då. Hej hej. Hej. Så där, Antonija Pesewski, hon har alltid mycket på sitt hjärta. Mycket tankar. Ja, och det är ju intressant det här att prata kring vad ska man säga, regler kring ätandet liksom ur ett långt perspektiv. För du och jag har ju pratat mycket om det. Mm. Vad är fördelarna, vad är nackdelarna? Och om man har levt länge, så människor kan ju leva i, alltså kanske har en ätstörd under en kort tid. Mm. Och då kanske det är lättare att bryta liksom tankemönstren. Men har man levt med det länge och man kanske också har ett behov av ganska mycket rutin och kontroll i sitt övriga liv. Det är inte så att maten är isolerad företeelse, utan oftast hänger det faktiskt ihop. Då kanske det handlar om att hitta bra strategier för att leva med det. Mm. För man kanske inte kan liksom helt sudda bort det om det är så här befäst någonstans i hjärnan. Ja, det var ju intressant att Antonija ändå säger att hon nog inte kommer kunna leva utan en någon slags schemalagd kost eller någon slags liksom strikt tanke i alla fall. Nej. Om kost. Hur är det för dig? Jo, men jag tror också att jag har någon sorts så här tänk kring det där. Sen kan det också vara olika perioder. Ibland måste man ha tydliga regler för, som Antonija säger, käka tillräckligt mycket. Mm. Om man märker så att nu börjar min lite skruvade del vara stressad och säga så här, dra ner. Mm. Då måste man ha något regelverk för att se att det här är ett minimum. Mm. Det här, så här ofta äter man på de här tiderna tillsammans med andra, punkt. Mm. Och sen så, då kan det där balansera sig ganska snabbt. Av att man är medveten. Hej barnen. Mamma. Hej. Ja. Så. Jag kan inte göra någonting. Nej, men under andra perioder där det kanske är, där man har ett annat lugn också för att det är lugnare i livet runt omkring. Då kanske strategin kan vara att inte behöva ha några regler. Mm. Utan så här att bjuds man på fika. Mm. Är det sån här mat, är det sån här mat? Mm. Jag kanske att jag har godkänt för mig själv att jag kommer behöva någon sorts system. Mm. Men jag har också bestämt för mig själv vilka typer av system som inte är okej. Mm. Jag kommer inte bestämma med mig själv så här att det bara är lördagar. Men däremot kanske det är så att om man bjuds på något superlyxigt en tisdag. Mm. Då kanske jag inte måste äta superjättemycket på lördagen för att jag hade bestämt att det var lördagen. Mm. Utan att det finns en flexibilitet i, liksom, i hur livet är. För då blir också ett socialt umgänge väldigt mycket bättre. Mm. Och om jag känner så att just nu så har jag lite svårt för att äta väldigt mycket så här utanför schema. Då kanske jag får pausa det ett tag och sen blir det bättre. För det handlar oftast inte om maten egentligen. Hur gör du? Ja, jag kommer nog inte heller kunna leva utan en plan. Nej. Sen kan det också vara olika fast. Mm. Men jag tycker ofta, eller jag har lärt mig att liksom läsa av själv när jag behöver en bättre plan. Ja. Typ när jag märker att jag kommer hem och är jättehungrig, jättesur, käkar liksom mackor och sen så här förskjuter saker för att det har blivit snett från början på något vis. Och då kan jag tänka så här, okej, gör en bättre plan. Ha med dig mellis i bilen. Mm. Ta med en frukt. Liksom, tänk smart. Ja. För det märks på livet. Och sen märker jag brukar tänka, liksom jag har någon så här hållgrej på mig själv att när jag börjar bli grinig på mina barn, då behöver jag liksom styra upp maten, för de har i alla fall ingenting med det här att göra. Och då sätter det sig på humöret och då kan jag tänka så här, okej, nu funkar inte min plan längre. Och ny plan. Och det kan ju handla om till exempel att jag har lagt till någon mer träningspass och jag har inte tänkt på att justera maten. Mm. För jag äter nog ganska fyrkantigt oavsett vad jag tränar. Jag är inte så bra på att justera sådär från dag till dag. Nej, och det är ju liksom, man kan ju få hjälp med sånt. Men det handlar ju också om att hitta ett sätt i sin vardag. Och det handlar om att kunna leva liksom sitt liv. När Antonija berättar så är det ju väldigt specifikt utifrån liksom den livsstilen som hon har. Mm. Som ibland är tävling och ibland inte. Men fortfarande ganska mycket träning och ett jobb som handlar om kost och träning. Mm. Så att det blir ju på ett annat sätt jämfört med oss som har andra typer av kanske arbeten och liksom umgänge runt omkring. Mm.
Om man lever och umgås ganska mycket i gymkretsar, då blir ju såklart snacket på ett sätt. Och då måste man hantera utifrån det. Men jag tror att det är bra att veta, just när man pratar om sån här, hur liksom en vecka ser ut och i hashtags och vilodagar. Det är jätteviktigt med vilodagar, det är jätteviktigt att unna sig. Men för de flesta så tror jag inte att tydliga regler som innebär att man liksom får skamkänslor och ångest när man bryter dem, fast man själv har hittat på dem. Mm. Och att man då har ett behov av att visa sina avsteg för andra som ska godkänna det. Då tycker jag att det bör bli skruvat. Mm. Om du liksom känner att du vill unna dig något extra men måste visa upp det för andra som ska säga att det är okej eller någonting. Då ska man nog tänka till. Nej, men där har man ju själva den här bilden att jobba med. Liksom, vad har man för relation till maten? Mm. Är det skamfyllt? Är det ångestdrivet? Är det någon sorts belöningssystem? Eller är det liksom mat? Och en del av livet och socialt umgänge. Och att jobba med maten i sociala sammanhang är ett ganska bra så här, tips överhuvudtaget. För det är ju ofta så det är tänkt. Alltså från början, att det också ska vara ett socialt sammanhang. Ja, och där har man också ofta en ganska mycket lättare att balansera saker. Precis. På ett tårtkalas är det ofta liksom, människor äter en tårtbit. Det är inte en person som trycker i sig tårtan i garderoben. Nej, och förhoppningsvis. Om man inte är på Pippi Långstrumps kalas, då kanske hon trycker i sig tårtan i garderoben. Hon trycker själva sig i tårtan faktiskt. Det är man. Det ska jag börja med. Jag trycker mitt ansikte i tårtan, då kan ingen ta tårta sen. Exakt. Ingen tårta till någon. Jag får tänka att jag är lite mer som en av de här tanterna på kalaset. Ja, som gör som de andra, som gör som de andra tanterna. Socialt accepterat tårtbeteende av en tant. Exakt. Lite mindre Pippi Långstrump, lite mer tant. Så kan jag vara Pippi. Ja. Ja. Det är vår nya plan. Vad har du för regler? Jag är Pippi Långstrump. Jag är tant. Ja. Hopp, ska vi låta de välvalda orden avsluta podden? Ja, eller? Den djupaste avslutningen. Vart hittar man då Pippi Långstrump och tanten? Pippi Långstrump och tanten hittar man ju på Facebook, till exempel. Där heter vi Jag är sjuk. Och så kan man ju gå in på jagärsjuk.se om man vill läsa mer. Precis, och sen så finns det ju på Instagram så finns det ett konto som är för själva podden som heter Ortorexipodden. Och mitt konto heter Fanny Rinnman. Och mitt heter Lisa Gissej. Så gå nu inte in och sök på så här tårttanten eller prusseluskan. Eller det kan ni göra, men ni kommer inte komma till oss. Då hittar ni någon annan som äter kakor fint. Eller som Pippi Långstrump som trycker ner hela nillet i kakan. Japp, jag ska gå och trycka nillet i en tårta. Nu avslutar jag på det för den här gången. Det gör vi. Hej då! Jag kommer hämta sprutgrejt och sprida ner det. Jo, den hemma. Den som är vår läppna. Lyssna på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissej och Fanny Rinnman.